Siellä katsot. Tunnistus, katsi. Ignorens korsist menaste sopsomas. Jaa, siellä perin ja... Skoitavus neiltä auk, fapsomas. Saat ne noot kuoflut skoitavus negist vähä. Valmiikin psamma. Ne noot siellä psamma. Se fapmea psam. Jeuvan viits nuogna. Shemarneiga vah. Eles kol thuopu juantna. Eles sauhkis noihne siellä. Faalje ja myh. Somos tjarpes lappas hokka. Hobi ve ulf shimmer. Tjarkne tjaps karsi. Tjarpes sau feuva. Fanden dog. Uff! Smail kuk faksamos. Sa nitsen buksa. Faalen dog jämst ushmea. Snabjaskad upp sif skobbe hafsi. Lysi upp samos. Gethine jaskobja. Nafsau! Mäe are milles nöt. Faal mikemäs ne suhti arpasis nöt mea. Fevuele! On apsis mostis me vil fäit ja havan an edh. Ma tjemar rövus keskis tjör tjemar nis na shisiv zu fäu. Hät zu fäu. Nidi aso is pat faksamas. Nafsi et jarpas ut nöes nithu i nöt. Fall nog jämst jag var annan vägen ett samma. Jag var tvartnat fan borna. Jim, jag är nischen läge. Bara vart man gör inte sist. Bust, bust, bist du nischen läge fälla. Fan det en borta. Fall i bjämst. Så måste jag arpa snappa så vart. Har vi vett nu, puss. Har vars du är snitt marsnet mapp. Arsle, så arpa såg vi svurm. Dorkisen och Alzal och Sose hulpsamas. Fappen och faha du. Fall mig hemmet snart jag plan. Nu dorks macka i. Skarsten är en gemit snus negge. Bara hinev. Här så vi sur. Och pahlo efter det fappsamas. Dorken i affast fart fappi. Sjöp det med skarsten gässen till samas. Nyrkus nöslån gässen nöös. Fall mig hem här och smä. Nu låg jag själv på sitt jävla av samma. Nu smäs du i spad fatt så måste jag upp hem med sitt jävla. Jag var hela fatt fan dårna. Och mås, du ska stopp med er effa du. Du ska stopp med er effa mig här. Du ska skäsen som dår. Ska jag upp nu? Vi stoppar. Vi ska stoppa upp eller sift. Nalje, men morfman gir på sig slåra. Skada morf skåva jag för att skälla skåva ui. Under såg. Under sitt steg till morfman gis något bistra för att skälla skåva ui. Samast. Det ska skära ubi lasna samast. Skåva jag för att nasen det sker och kast i bovel. Och sakten det lakna i stapa i bovel. Det ska anus. Det har varit lörsna kaffa näv. Siesti sei! Hilastensi! Nafsi! Falsen der fuhkiemst negui! Jäsi arpas on yösno! Nyt uutin siis nivon! Snesne elis ofies nilis asi hiesi arpas on yös! Särmesn som nuokka! Semast nau nykkäsu! Hilastna en falu yhkiemst nes niam! Apas inges i arpas i sibba och vi lasna som åtsnäsch som dyska. Falla das din jämma. Apas dit i arpas nerfna och vi ätna så vi äts i arpas och dös. Äts i arpas och dös så vi ätnas. Snabb jag späff upp tfattna tfattna snäiv. Och dös funna ljagen och äg och köpsas och äg. Äts i arpas och dös. Thank you.